Okej, det här är andra gången som jag spelar in den här videon och jag är på dåligt humör nu och jag vill bara kolla på Prison Break. Intro, det här är intro för Jenny. Jag hann inte med att få Jennys intro för att nu är hon på konfirmationsläger, så hon bad mig igår kväll eller igår natt eller vad man ska säga att spela in det här. Och det gjorde jag, men jag fick inte hennes intro. I alla fall så tycker jag att det blev väldigt fint ändå. Ja. Idag har jag gjort en sak hela dagen, ungefär. Förutom att jag gick till Konsum och handlade kaffe. Men ja, en sak, och det är varför det är nödigt, och det är... Alltså på riktigt, Prison Break. Åh, det är så fint, jag är så lycklig. Okej, det mest jag är min nervös med i alla fall. Jag fick den av min mamma igår, så jag har typ kollat från klockan 7 igår kväll till nu. Och det känns ganska okej i alla fall, för att jag kommer snart att kolla slut på den. Ja, men då kan jag ägna mig åt att sola och sånt. En sak som är ganska trevlig är att det ska bli finare väder. Och jag pratar om vädret. Men i alla fall, för att jag har liksom haft lov, jag vet inte riktigt hur länge. Inte så överdrivet länge, men i alla fall. Och det har typ inte alls varit bra väder. Och det känns bara så här slöseri med tid, typ. Nej, men, ja, typ så. Och sen så nu så ska det bli finare väder. Och det tycker jag är... Kolla här liksom, nu är det sent, ja. Det är typ 8. Nu är det så här fint väder. Men innan idag, då var det jättefult väder. Jag blir sur. Ja, alltså jag har typ inget mer att säga. Men jag hoppas att alla har det jättebra. Och Jenny, jag hoppas att du fick det jättebra på konfirmationen. Det hoppas jag för sig att du också fick Olivia. Men du fattar, jag spelar in video och Jenny. Ja. Och jag hoppas att ni får en jättebra sommar allihop, och jag hoppas att vi ses snart, och jag hoppas att jag blir vikarie snart för att det är ganska kul, och jag hoppas att Prison Break slutar bra, och sen hoppas jag inte så mycket mer, men i alla fall så hoppas jag att ni får det jättebra, och puss puss. Oh, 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 oh